Hej! Jag var på konferens torsdag, fredag förra veckan. Det var en konferens för andraspråkslärare, alltså folk som jobbar med SFI och SAS och även i barn- och ungdomsskolan med svenska som andraspråk. Och bland annat var jag på en föreläsning med en kvinna som hette Maria Rydell och hon hade skrivit en doktorsavhandling. Och i den hade hon bland annat intervjuat elever på SFID som hade berättat vad de tänkte om att lära sig svenska och vad de tänkte om att kunna ett språk. Alltså, så det var både vad hade de för tankar om att vara duktig på svenska, att kunna prata svenska och även att de berättade om erfarenheter, av minnen, av känslor av att lära sig ett nytt språk och hur de kände sig själva och hur det kändes att använda språket och lära sig språket. Och det var egentligen inte nytt för mig, men det var ändå som att jag kom att tänka på igen just att det här med att lära sig språk är någonting man upplever och får en erfarenhet. Det är som en känslomässig och existentiell, det vill säga det har med livet att göra. Det är som en hel, man upplever det som en hel människa. Det är inte bara en liksom fråga om att lära sig grammatik eller lära sig ord, utan att komma till ett nytt land och lära sig ett nytt språk och inte kunna uttrycka sig som man vill i olika situationer, känna sig osäker eller ha svårt att förstå eller ha svårt att bli förstådd när man pratar. Det är som en upplevelse som har med hela livet att göra. Och det tyckte jag var fint att bli påmind om. Det var fint att tänka på det, för att jag tror att för mig som lärare är det viktigt att komma ihåg det, att det här med att lära sig ett språk handlar om hela människan som lär sig språket och det handlar om hela livet. Och jag tänkte på saker som jag säkert har pratat om innan. Till exempel det här med självkänsla och självförtroende. Och jag har själv skrivit om hur viktigt det är att försöka få bli sig själv eller att få känna sig som sig själv, hitta sig själv på sitt nya språk på något sätt. Det är lätt att kanske känna att man tappar bort sig själv när man inte kan prata så mycket på sitt modersmål eller språk man kan bra, kanske engelska, så kan man skoja och man kan berätta många saker och man har inga svårigheter att uttrycka sig. Och i Sverige kanske man under ganska lång tid har svårt att uttrycka sig, inte känner att man kan riktigt vara sig själv. Jag vet egentligen inte, men det var sånt som hon diskuterade i sin forskning och som de här eleverna tog upp i alla fall, som de själva pratade om. Och hon pratade också om hur framförallt då negativa erfarenheter kan fastna i minnet. Så att om man försöker prata i olika situationer och andra människor inte förstår en, så kan det sätta sig i minnet och nästan i kroppen. Det var någon elev som sa att då blir man tyst. Och jag skulle gissa att det här är ett ganska vanligt problem, att många har många upplevelser av att inte lyckas prata som man vill och att kanske andra säger jag förstår inte och så vidare. Och då funderade jag lite på vad kan man göra då? För att jag tror alla som lär sig ett nytt språk när de är vuxna tycker att det är jobbigt och frustrerande. Det kommer man inte undan. Det är en del av det. Jag tror att folk som blir duktiga på språk ofta är de som orkar med frustrationen, som står ut med att det är jobbigt och fortsätter ändå. Jag skulle gissa att det är en bra egenskap att ha, att orka med stressen och osäkerheten och det jobbiga. Och
I vilket fall, hur kan man bli lite bättre på att orka det då? Och här är en tanke, ett förslag. Och då tänker jag så här att jag tror att många också ser väldigt mycket språkinlärningen, att lära sig svenska, som en kamp, som något jobbigt. Att man ska liksom, nu ska jag göra en ny svår sak och nu ska jag lära mig en ny svår grammatik och nu ska jag pressa mig själv och prata fast jag är rädd och sådär. Och självklart är det viktigt att utmana sig själv. Det är viktigt att försöka fast man är rädd. Men jag tror också att man kan jobba och tänka så här, att man försöker fylla på, man försöker samla, man försöker ladda sig själv med positiva erfarenheter. Så därför tycker jag att, eller mitt förslag är att du tänker efter lite. Finns det till exempel någon eller några lärare som du känner dig trygg med, som det känns lättare att prata med? Finns det kanske några kurskamrater eller klasskamrater på din skola som det känns bra att prata med? Du känner dig liksom mindre osäker när du pratar med dem. Det kanske finns ett språkcafé dit det kommer snälla människor och hjälper till. Eller du har turen att ha svenska kompisar eller en svensk språkvän, vad det nu kan vara. Men jag tänker personer som du kan prata med eller skriva till, som du känner dig trygg och säker och lugn och glad med. Då tänker jag att försök få en chans att kommunicera med de människorna så mycket som möjligt. För jag tänker att även om det är korta stunder, så tror jag att de här positiva upplevelserna av att någon förstår dig och att du använder språket och det känns bra. Jag tror att det kan vara en kraft mot den här lite, att de negativa minnena sätter sig och gör dig rädd. Så då tror jag att en motvikt, en balans kan bli att du ger dig själv positiva upplevelser. Till exempel genom att se till att du själv tar ansvar för att, ja, men där är den där klasskamraten, där är den där läraren. Nu ska jag använda svenskan lite idag också. Och få liksom en positiv upplevelse av att prata svenska. Och sen, det var ju pratandet då. Jag tänker att man kan jobba likadant med att lyssna och läsa också. Ta någonting som du tycker är lätt. Kanske om du läser på en högre SFI-kurs, så ta någonting från SFI A eller B eller kanske C och lyssna på det igen. Men en text från en lärobok, så du påminner dig själv om att det här var svårt förut och det här kan jag nu. Det kan bli en påminnelse om att du har lärt dig någonting, och det är också en skön känsla. Det är kanske inte att du tränar så mycket, det är mest att jag tänker att det kan vara skönt att läsa eller lyssna på någonting och att det bara är lätt. Att du bara förstår det. Istället för att alltid försöka liksom komma till en nivå där det är svårt och du ska lära dig någonting. Det är liksom två olika saker. Det kan vara väldigt skönt att bara ta någonting som du redan kan. Det skulle kunna vara att läsa om en bok som du redan har läst, som du förstår det mesta av. Men jag tänker att det kan vara små stunder, det kan vara lite varje dag, det kan vara ett litet samtal här, ett litet samtal där. Kanske chatta lite med någon som det känns bra med. Kanske lyssna eller läsa på någonting som känns bra. Men jag tror att det här skulle kunna vara som en slags psykologisk strategi, som en metod, ett sätt att ge dig själv mer avslappning och mer positiva känslor kring att använda svenska och träna svenska. Fundera på det. Det kan säkert vara lite olika för olika personer. Men jag tror ändå att det kan funka för många. Det är ju inte alls samma sak för mig när jag försöker lära mig somaliska, för att det är en hobby för mig. Det är något jag gör för att jag tycker det är roligt. Men jag märker ändå att det är väldigt viktigt för mig med de positiva upplevelserna. Och de positiva upplevelserna kan vara små.
Det kan vara att någon säger två meningar till mig och jag förstår det. Då försöker jag verkligen tänka och säga till mig själv, kom ihåg det här nu. Just nu förstod du precis vad den personen sa. För sen kommer nästa situation och jag förstår ingenting. Men därför måste jag liksom lite så här aktivt komma ihåg när jag säger någonting och den andra förstår. Eller jag hör någonting och jag förstår. För jag behöver samla de positiva upplevelserna. Kanske kan det vara en bra idé att skriva ner dem. Så att du gör en liten anteckning varje gång du känner att nu funkade det. Nu gick det bra. Nu förstod jag. Och det är ju också så många människor. Jag tror att det är något som gäller människor i allmänhet. Det är att vi gärna ser det negativa. Vi tänker mycket på det som är problemet. Inte så mycket på det som funkar. Och därför kan vi behöva balansera lite. Genom att fokusera på det positiva också. Yes. Så en inbjudan, en möjlighet. Det är att du i en kommentar till den här videon. Skriver och berättar om någonting som du har lyckats med. Gärna ganska nytt, ganska färskt. Har du lyckats med något idag när du tittar på denna videon? Eller du får gärna komma tillbaka senare och kommentera till exempel här. Det är roligt för mig att läsa också. Jag behöver också höra att det går bra för folk. Att folk gör framsteg och har positiva upplevelser av svenska. Jag som lärare kan också fastna i att tänka på problemen istället på att mina elever och ni som lyssnar att vi lär oss också mycket. Vi går framåt. Det går faktiskt ofta bra. Det bara tar tid. Så som sagt, dela jättegärna med dig av en liten positiv solskenshistoria. En positiv historia om någonting som du har lyckats med på senaste tiden. Och självklart får du alltid kommentera och diskutera och fråga. Du kan alltid fråga om ord och uttryck jag använder om någonting är svårt eller det är svårt att höra någonting. Japp. Ha det så bra så länge så ses vi snart igen och ge inte upp. Fortsätt kämpa så kommer din svenska bli bättre. Ha det gott. Hej då.